I kväll ska vi stanna inför ett av Bibelns viktigaste kapitel. Om någon skulle få för sig att göra en topplista, kanske 10 i topp av bibelkapitel, så tror jag faktiskt att kapitel 9 i Apostlagärningarna skulle vara med där. Och varför då? Jo, därför att det är berättelsen om Sauls omvändelse. Saul, mannen som var så intensivt arg, så ilsken, så hatisk mot de kristna, att han var beredd att döda, att han var beredd att kasta människor i fängelse. Den mannen, Saul, han får möta Jesus och allting vänds upp och ner. Allting förändras. Istället för att vara en förföljare så blir han ett mäktigt instrument i Guds hand att nå ut med evangelium. Och vi känner honom egentligen mest under hans romerska namn, Paulus. Och det är inte så konstigt, för Paulus, eller Saul som han då heter, han blev ju då en apostel som gick ut i hela det romerska riket och spred evangeliet om Jesu Kristi död och uppståndelse. Vi ska läsa från Apostlagärningarna 9. Vi ska inte läsa hela kapitlet, men vi läser från vers 1 till 22 i Jesu namn. Saul, som ännu rasade av mordlust mot Herrens lärjungar, gick till överste prästen och bad att få med sig brev till synagogorna i Damaskus. Om han fann några som hörde till vägen, män eller kvinnor, skulle han få fängsla dem och föra dem till Jerusalem. Men när han gav sig av på sin resa och närmade sig Damaskus, omgavs han plötsligt av ett bländande ljussken från himlen. Han föll till marken och hörde en röst som sade till honom: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Han frågade: vem är du, Herre? Jag är Jesus, den som du förföljer. Stig upp och gå in i staden, så får du veta vad du ska göra. Hans reskamrater stod förstummade. De hörde rösten men såg ingen. Saul reste sig upp, men fast hans ögon var öppna kunde han inte se. De tog honom då vid handen och ledde honom in i Damaskus. Under 3 dagar var han blind och han varken åt eller drack. I Damaskus fanns en lärjunge som hette Ananias. Till honom sa Herren i en syn: Ananias. Han svarade: ja, Herre. Herren sa: gå genast till Raka gatan och fråga i Judas hus efter en som heter Saul och är från Tarsos. Han ber, och i en syn har han sett en man som heter Ananias komma in och lägga sina händer på honom för att han ska se igen. Herre, svarade Ananias, jag har hört från många håll om den mannen och allt ont han har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från översteprästerna att gripa alla som åkallar ditt namn. Men Herren sa till honom: gå, honom har jag utvalt till mitt redskap. Han ska föra ut mitt namn till hedningar och kungar och Israels folk. Och jag ska låta honom veta hur mycket han måste lida för mitt namns skull. Ananias gav sig iväg och gick till Judas hus. Han la sina händer på Saul och sa: Saul, min broder, Herren själv, Jesus, som visade sig för dig på vägen hit, har sänt mig för att du ska få tillbaka din syn och fyllas av helig ande.
Då var det som om fjäll hade fallit från Sauls ögon och han kunde se igen. Han lät genast döpa sig och när han ätit återfick han krafterna. Han stannade några dagar hos lärjungarna i Damaskus och började genast förkunna i synagogorna att Jesus är Guds son. Alla som hörde honom häpnade och sa: var det inte han som i Jerusalem ville förgöra alla som åkallar Jesu namn? Har han inte kommit hit för att gripa dem och ställa dem inför överste prästerna? Men Saul uppträdde med allt större kraft och gjorde judarna i Damaskus svarslösa när han bevisade att Jesus är Messias. Vi skulle kunna stanna inför Saul och vi gör det, men vi gör det genom Ananias. En av många anonyma hjältar i Guds frälsningshistoria. Jag kallar honom hjälte för att han trots att han hade alla möjliga ursäkter när han hörde Gud tala, att han ändå lydde och gick. Och så fick han vara med och föra Saul till tro. Eller rättare sagt, Saul hade ju redan mött Jesus. Men Ananias fick föra Saul in i kyrkan, in i de kristnas gemenskap. Det börjar ett nytt kapitel i Sauls liv. Och det kapitlet det handlar om Guds berättelse, his story om man skulle ta det på engelska. Saul ska få vara med och skriva Guds historia. I vers 15, så när Ananias tvekar, ska jag verkligen våga gå, så säger Gud till honom: Gå till Saul, honom har jag utvalt till mitt redskap. Han ska föra ut mitt namn till hedningar och kungar och Israels folk. Gud hade ett nytt kapitel på gång i Sauls liv. Det finns så många människor som brottas med den här funderingen: betyder mitt liv någonting eller gör det inte det? Gör det skillnad? Jag skulle nog våga tro att det handlar både om människor utanför kyrkan men också i kyrkan. Kanske finns du här, kanske hörde du här och så funderar du, har du tänkt de här banorna? Gud har en tanke med sin kyrka, sin församling, sitt folk. Och det är att på olika sätt få använda den till att bära evangeliet vidare. Paulus fick den kallelsen över sitt liv. Och du och jag kan också få vara med i det. Vi kan finna en oerhörd djup mening med våra liv när vi får ställa dem till förfogande och säga: Herre, här är jag. Hur vill du använda mig? Och jag tror att med säkerhet att Herren kommer att svara och visa vägen. Överallt runt omkring oss så finns det människor som behöver Herren Jesus Kristus. Som inte har lärt känna honom men som behöver få upptäcka honom och få ta emot honom i sitt liv. Och det finns ju så många exempel på hur Gud har använt en person i ett särskilt tillfälle för att möta med en annan människa. Och just då så har den personen fått ta emot en levande tro och blivit kristen. Det här kan man ju kalla gudomliga sammanträffanden. Men man kan ju också tänka att det handlar om timing och att det är Guds tid. Det var det Ananias fick vara med om. Gud talade och Ananias lät inte det här bara försvinna
i bruset, utan han uppfattade vad Gud sa. Han grep det, han ställde sig till förfogande och Gud använde honom. Jag tänker att en viktig fråga att ställa det är, vad är det i Ananias efterföljelse till Jesus som utmanar oss som vill följa Jesus idag? Vad gjorde han för att bli använd av Gud? Och det kanske finns åtminstone tre saker här som beskriver Ananias person och som kan hjälpa också oss att bli använda av Gud. Det första som man slås av, det är att Ananias lyssnade till Guds röst. De här första verserna om Ananias, det är att han befinner sig i bön. Och låt oss tänka lite grann över vår egen bön. Hur är den? Jag skulle nu våga säga att ganska stor del av min bön och kanske av din bön också handlar om att jag kommunicerar. Jag talar med Gud. Vi berättar för Gud om vår dag. Vi berättar för Gud om våra problem. Vi berättar om vår oro, om vår familj och så vidare. Och den bönen i sig själv är ju inte fel. Vi hade ju Filipperbrevsserie här tidigare. Och i Filipperbrev 4 så uppmanar just Paulus oss att låta alla våra önskningar få bli kända inför Gud. Gud ska få veta om det. Och ibland så hjälper det här oss att få be över en sak och få tala med Herren om det. Hjälper oss att få perspektiv som vi annars inte skulle ha fått om vi inte hade talat ut eller bett ut det högt. Men det är ju det ena. Gud vet ju redan mer om dig än vad du själv vet om dig själv. Gud vet ju om dig allt sedan du blev till i din moders liv. Vi har ju fått ett enormt privilegium. Tänk att du och jag har fått möjlighet att kommunicera med en allsmäktig och allvetande Gud. Jesus Kristus har genom sin död på korset öppnat upp vägen för oss att relatera till en allsmäktig och allvetande Gud. Och ändå så lägger vi så mycket tid av vår bön att berätta det Gud redan vet. Kanske lite utmanande att tänka så. Men det ligger lite grann för oss människor. Många av oss har mycket enklare för att tala än för att lyssna. Ändå är vi skapade med två öron och bara en mun. Gud hade en tanke där. Ananias, han hade lärt känna Gud. Han hade lärt känna Guds röst så pass mycket att när Gud talade till honom i den här viktiga stunden så kunde Ananias svara, ja Herre. Han kände Guds röst och han visste när den allsmäktige talade. Det här är en process som tar tid att lära känna Guds röst. Det handlar om att öva sig. Att vänta, att vara tyst och att ta tid till att uppfatta att Herren faktiskt talar. Kanske minns du berättelsen om Elia i Gamla testamentet. Guds profet, använd av Gud för att tala å Herrens vägnar. Elia har just vunnit en mäktig seger över ondskans makter. Men så finns det en drottning, Isabel, full
full av hat och ondska. Och när hon hör om vad Elia har gjort, då vill hon också se Elia dödad. Och ryktet sprids och Elia får höra om det här och han flyr för sitt liv. Han får en väldig dödslängtan också. Han, ute i öknen dit han har liksom begett sig en hel dagsmarsch, så sätter han sig ner och bara längtar efter att få dö. Men så mättar Gud honom där. Och så orkar han fortsätta till det som då kallas Guds berg, Horeb. Och uppe på berget i en grotta så får Elias se hur det kommer en väldig storm och klippor och berg slås sönder. Men det står att han hör inte Guds röst där i stormen. Det kommer ett jordskalv. Han hör inte Guds röst där. Och det kommer en väldig eld. Men inte heller i den så hörs Herrens röst. Men först därefter så kommer en stilla vindby. Och i det här stilla suset så hör Elia Herrens röst. Och han vet att Gud fortfarande är med honom. Utan att kanske gå in i allt i den berättelsen så kan man tänka så här, att det är otroligt svårt att höra Guds röst under livets hårda påfrestningar, mitt i vår upptagenhet, om man säger som så. Det är fel plats att börja öva sig i alla fall att höra Guds röst. Men Gud vill lära dig att lyssna till honom, att höra hans röst i de stilla stunderna. Det är den här stilla susningen som kan kännas på kinden. Där kan du och jag få öva oss i det här och bli mer och mer personer som uppfattar att Gud talar genom sitt skrivna ord, genom tankar, genom bilder, genom olika hälsningar på olika sätt. Och får man lära sig där, det är också chansen otroligt stor, eller möjligheten, chansen, det låter så lottoartat, möjligheten är också stor att när livet är tufft, när stormen blåser, att vi också då hör Herrens vägledning, Herrens ord in i det. Men det finns en biblisk princip att börja i det lilla och att vara trogen i det lilla. De korta stunderna att säga: Herre, här är jag. Helige ande, tala. Jag vill lyssna. Och så läser vi vidare om Ananias att och det blir det andra biten som liksom på något sätt beskriver Ananias som person, att han inte bara lyssnade utan att han också lydde. Trots att han hade tvivel om Gud verkligen överhuvudtaget menade att det var lämpligt att gå till en som förföljde de kristna. En som hade sett till att kristna redan dödats och kastat dem i fängelse. Han gör det ändå. Och det här säger någonting viktigt. Det är en sak att lyssna till Guds röst. Det är en helt annan sak att lyda och att gå. Gå på det Gud säger. Ananias, han lydde Gud trots sin rädsla och trots de här frågetecknen för uppdraget. För Gud talar ju ändå att det här är så oerhört viktigt, att Saul får komma till tro och komma in i den kristna gemenskapen. Han ska bli ett otroligt stort verktyg för mig. Ja, men hur är det med dig och mig då? Om Gud kallade dig till någonting svårt, vad skulle du svara då? Skulle du A svara
Nej, men det där, nej, vi skjuter bort den där tanken. Den kan inte komma från Gud. Eller skulle du be, eller be, bokstaven B, skulle du gå och fundera, skjuta upp det kanske? Eller C, komma med ursäkter, varför skulle ens jag behöva göra en sån sak? Eller D, skulle du göra det? Jag tror att det där är ganska viktiga frågor och rannsakande frågor, för att de visar någonting om oss själva. Det är som vi litar till att Herren vill leda oss. Men också hur mycket vi uppskattar vår egen förmåga. Eller möjligen vår oförmåga. En tredje bit om Ananias liv. Det var att han inte bara lydde blint, liksom som en soldat som hör en befallning och så går han. Utan han går i kärlek. Det är väldigt intressant att se hur Ananias, när han väl har bestämt sig att gå, att han gör det helhjärtat och att han gör det utifrån den kärlek som Gud hade planterat i hans hjärta. Man ser ju hans omtanke och hans ömsinthet när han till och med kallar Saul för sin broder. Saul, min broder. Han hörde Guds röst, han lydde och han visade stor kärlek till och med mot någon som ville döda honom eller kasta honom i fängelse. Och det är ju bara ett otroligt stort vittnesbörd om vilken plats Gud hade fått i Ananias hjärta. Att lära känna Guds röst, det handlar inte om att skaffa sig egna fördelar. Utan Gud talar till oss för att vi ska bli en del av hans berättelse, av hans frälsningshistoria. Det låter ju mycket bättre på engelska. His story. Alltså inte history utan his story. Hans berättelse. Och den handlar om att söka de förlorade. Att föra dem hem till sig. Och när vi läser Ananias berättelsen här så kan vi se. Det handlade inte om Ananias förmåga. Utan det handlar om hans tillgänglighet. Att han ställde sig till förfogande. Vi vet inte vad Ananias var bra på. Vad han hade för speciella gåvor och kvaliteter. Vi vet inte vad han var mindre bra på heller. Men vi vet att han ställde sig till förfogande. För Guds syften. Där får vi börja du och jag. Tänker du vara med Paulus. Eller Saul då. Att ett möte med Jesus vänder allting upp och ner. Därför så kan en fråga till sist för dig och mig. Den kan vara så här. Vem i din närhet verkar vara långt ifrån Gud i sitt liv? Det är kanske en person som Gud just nu lägger på ditt hjärta och bara påminner om att sluta inte ropa till Herren för den personen. Sluta inte be. Utan lyssna istället. Om du kan få vara ett redskap för den personen i Guds hand. Amen.